I've been doing that too hard. Yeah, I saw. A little bit. I saw. Kan du fråga om de vill ha mjölk i sitt te eller honung? Honung, jag får inte mjölk. Nej. Eller citron, har ni det? Ja, vi har inte det. Nej. Chais medico? Medic? Medic, så chais. Citron är majo. Citron. Nej, det måste vi. Nej, det är så. Ja, de vill ha med honung. Okej. Okej. See if I can get Bowden in here again now. Hello? Hello. Hello? Hello? Okay, I am going to go to the house.